men Johan Glans sa det till mig. Det funkar det jävligt, då är du hemma. Idag blir en lång dag. Vi har gastapremiär. Men först så ska jag åka till Falun och få det här fixat. Rickards flickvän Ida, hon var med i första videon. Det är Rickard och Ida som bor och äger det här huset, va? Ja. Hon går frisörskola. Så de behöver lite testpersoner och då har jag ställt upp och vara med. Så det ska vi göra nu. De kommer att hämta mig alldeles strax. Är fin skägge? Riktigt jävla tjusig. Är jag fin skägge? Otroligt. Ja, jag är ganska nöjd. Om jag är ganska nöjd så menar jag väldigt nöjd. Ja. Till Sandviken med bil. Rickard skulle åka till jobbet som ligger där inne. Och jag får åka buss resten. Jag blir fan nöjd med ansikte. Hon kan nog den där Ida. Men nu åker vi till Gävle. Premiären nära. Vi går och se hur långt Anna har kommit. Ja. Eller hur? Det är jättebra. Helt klart. Det är första oktober. Hej. Ja, visst är det, ja. Frikt. Snart så. Jag ska inte ens uppträda. Nu bakom scenen. Jag tolkar för att det är jättekul. Ja, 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 det är jättekul. Ja,
källa. Ja, tack. Och jag säger så här, känner ni varandra med det här bordet? Ni gör det? Jobbar ni ihop? Vad osäkra. Gud vad du skrattar åt sånt. Du skrattar helt fel hela tiden. Ja, har vi några intressanta singlar här? Inte för att jag är intresserad, men singlar, hand upp. Någon sa, ja! Han är som bäst, ja. Jag kan reglera klimatet på något vis, va? Får du ta det kallt när det är varmt, va? Jävla skönt! Ja, det är SVT här, Hans. Vi skulle vilja att du blir chef här. Oj då, jag dök inte upp på intervjun. Nej, det var det vi tyckte var så intressant. Nej, för att ni här uppifrån, ni var inte lika en massa tjejer som har gav tagfäll. Och då kanske ni undrar, ligger Sebastian med förståndsan och kappade? Ibland. Luktar inbjudan av Piggelin. Smakar ostdricka. Där, är ni på dejt? Ja. Får se, kan båda vinka? För det är bara ena parten som vill vara med. Man måste vara två för att vara ett par. Okej, väldigt motvilligt det där. Jag har sett arrangerade äktenskap som är mer villiga än det där. Nu tar vi en paus på ungefär, vi brukar säga 10 minuter, men det brukar bli 15. Så ni hinner kissa och någonting annat. Trevligt. Beställa i baren. 10 minuter ungefär. Tack. Sitt i logen. Är Melody där? Ja. För fals, hon förstod inte ens melodin när jag sa det på falset. Archie Cook och någonting där. Positivt, och det var det. Tjena. Det var det inte. Äldre man som har avfärdat i Mecca. Då ger vi en jättevarm applåd till Henrik Sissinger! Man kan skriva dem så här, hålla på och skriva dem, men det blir liksom inte klart först man har testat det på er i Gävle. Jo, men fan, ni har ju liksom, jag ändå, det här är mitt jobb, men ni har ändå gjort det till och ni har liksom tagit på er där kökshandduksbokar, parkerat bilen och skaffat barnvakt, och du har tagit på den där blommiga. Jävlar, ja, den är jättesnygg. Jag önskar också att jag hade sparat allt som jag gjorde i sysslet. Nej, men jag har skämt som Karov hajar. Läderlappen, det vet du fan inte vad det är. Ja, Karov. Det var signaturmelodin till Sängd i brunnen, Karov. Jag tyckte Gävleborna var roligt. Gävle kul. Nu kommer svaret. Och jag bara... Johan Rebo! Fan, det är inte skojande. Va? Som Wayne. Som Wayne, sa han. Ja. Jag missar ni, för jag var med i ett rockband förr i tiden som sålde 2 skivor i Gävle och han. Hey!
Thank you.